Hej och välkommen tillbaka Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom parallella linjer Det viktigaste att du ska veta är att om till exempel jag har i som är Kx är där med M och enan annan i Jag skriver med en annan penna så att du ser att den annan i är lika med Kx är där med M Om, om K, den blåa K för den här och den röda K för den här. Om de är lika, då är de parallella linjer. Så det, du ska inte titta på M, du ska inte titta på X eller Y. Du ska bara titta på K. Om de är lika, då är de parallella. Okay. Ska vi titta på några exempel nu då. Det står här en rätt linje går igenom punkten 0 och 7 och är parallell med linjen y är lika med kx-3. Det betyder att den här linjen har k likadant 5. Där är k, där är 5. Och en på den naturligtvis, Det ser att den går igenom 0 och 7 och så i, I axeln, den hittar du i, I axeln, så en på den är sju. Så har vi i är lika med är 5x adderat med 7. Och det är jättemånga. Det kan du ha också jättemånga här. Jag kan också ha andra parallella 5x subtrahera med ett till exempel. Det går bra y är lika med 5x adderat med 2, till exempel. Så den här bestämmer inte. Det är bara de här femmorna här som bestämmer. De har samma k-värde. Parallell betyder att de kommer aldrig att träffas. Och det betyder att de kommer inte att skära varandra och de kommer aldrig lika. Det är den som vi kommer att gå igenom senare också med ekonslösning. Okay. Och här är lite problemlösning här. Två linjer L och M skär varandra på y-axeln. Linjen L har ekvationen y är lika med 4 så det är 05 x. Så den här är L. Den här gröna är ju L. Linjen M är parallell med linjen y är lika med 2 minus x. Så den här är oh. Den röda linjen är den. Och de, de skulle mötas L och M mötas i, i axeln, säger jag där. Och den måste ha parallell med den här linjen. Och, och K på den här linjen är minus 1. Det ska vi ha också linje på den som är minus 1. Om jag skulle göra så här. Ser du att de är parallella den röda och den som jag gör nu är de är parallella. Blåa nu då, ser vi. Den blåa och den röda de är parallella. Alltså det här är vår eh, M. Okay? Den röda och M de är parallella, de kommer aldrig att skära varandra. Så ekvationen på den här är i är vad blir det ekvationen? Då har vi en negativ 1x det är samma som den här e, addera med 4 mm. Det är inte så svårt med um, parallella linjer. Och då, om du är redo så har du 95 till 98, 2056 till 2071 och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hejdå.